Jag vänder mig till dig, Fredrik. Jag hade hoppats på en ursäkt utifrån det som hände i januari. Där du börjar med att lyssna på din spelare och det är full respekt för att du gör. Det jag skulle ha önskat det var att du kanske hade checkat av med oss också. Utifrån det tillmälet som vi varit anklagade för. Du tar han på orden och det går igång en otrolig process som är jädrigt. Känns förnedrande för oss i efterhand. Dagen efter så luftar din sportchef sitt uttryck att 20 man kan inte ha fel. Jo, de kan ha fel. Och det som är så jävla beklagligt, vi har varit väldigt noggranna och gått till botten i den här frågan. Och helt plötsligt, om ni ändå hade drivit att ni hade försökt eller att ni hade gjort en anmälan eller bett om ursäkt. Det ni gör, och det känns, det är det värsta, det känns som att ni lägger svansen mellan benen och på något sätt bara locket på. Istället för att verkligen göra ett värdigt avslut på de anklagelserna som ni ger oss. Er sportchef är inte här nu, så han kan inte försvara det. Men samtidigt tycker jag att han har inget att försvara, så därför kan jag ta in honom också i det här samtalet. Jag tycker det är väldigt beklagligt utifrån ert agerande där nere. Det är väldigt illa, vi har varit väldigt tilltuffsade och väldigt sargade, ska du veta av det. Och det slutade på något sätt att det bara upplevdes som falska anklagelser. Och ni kommer runt med det och sen blir det ingen mer. Medan vi jobbar i veckor för att komma upp på banan igen. Vi har våra värderingar som vi jobbar stenhårt med varje dag, varje vecka. Den där anklagelsen, den var oerhört. Jag skulle vilja. Jag kan bemöta. Låt mig bemöta. Du är inte ensam på det här. Nej, jag tycker det är, om du nu anklagar mig för det här, så måste jag säga att det är ytterst svagt av dig som ansvarig i det båset som hör de där sakerna sägas. För det är inte en spelare jag lyssnar på. Jag lyssnar på ledare i vårat bås och på spelare i vårat bås som hör det här sägas. Och då måste jag stå upp för honom. Okay. Det är mitt ansvar och min förbannade skyldighet. Jag för ett samtal med din kollega som ringer mig på morgonen efter. Absolut. Och jag talar om för honom exakt vem och vilka det är som säger det. Det är vad jag för fram. Får jag slutföra det här då? Ja. Ja. Det finns egentligen inte så mycket mer att tillägga. Utan jag vill bara få det sagt från vårat håll. Ert uppträda där nere. Och det var ovärdigt och det var dåligt. Vi behöver inte diskutera mer. Sen kan du komma med dina påståenden, Fredrik. Hur mycket du vill. Jag vill bara få det här sagt. För jag tycker det är fegt. Slutsignalen hinner knappt gå. Förrän du börjar komma med uttryck och anklagar oss. Vi hinner inte ens diskutera, du och jag, Patrik. Vem är det som har pratat nu? Du pratar om sportchefen. Jag hör dig direkt efter matchen. Du tar fram det här på din presskonferens som inte vi... Eller, den interna presskonferens. Ja, du är ensam i alla fall. Och det, kan det, prata med du lyfter den här frågan direkt. Ja, jag tycker det är jättesvagt av dig, Mats. Tror du att våran spelare skulle påstå något sånt? Det är en av de mest... Be om ursäkt istället för att ni säger det. Det är de mest provocerande. Ja, jag tycker det är de mest provocerande spelaren jag har sett på hockeyrink under hela min idrottsliga karriär. Ja, då, din spelare. Då har du inte sett mycket, Mats. Du. Med all respekt för dig. Lite mer än dig, Fredrik. Ja, det är jag helt övertygad lite om. Mer än dig. Men jag tycker lite större värdighet att kunna hantera en sån här sak. Ja. Vi har haft en otrolig värdighet. Det ska du ha klart för. Vi har haft en jävla värdighet. Har du ställt en fråga det till dig själv? Det tycker jag. Okej. Okay. Vi har era interna problem. Det ska vi utan veta. Då lever ni kvar i den problematik ni måste vi lära. Har lämnat den där situationen bakom oss. Vi sa vad som hände. Vad vi gör talar tydligt. Vad gör ni? Ni vill ta mitt emellan. Nej, så varför ska vi driva er vuxna? Anmäl oss. Tycker du det är moget? Det är inte du som tränar kunna ta det ansvaret. Gör ett schysst ställningstagande och fega inte ur. Det är förmodligen så att sanningen, han är kapper snabbare än vad ni trodde. Sorgligt, det är den här förnekelsen, som är genant. Ja. Ynkligt, Mats. Det är inte om dig. Passa din fråga, grabben. Nej, det är ynkligt. Fredrik, någon kommentar? Förlåt? Någon kommentar? Nej, jag tycker Mats att din har talat om egentligen vad den här situationen handlar om. Att de inte kan erkänna.